Welcome back to the channel, guys. This is Gatubil Mantorp Summer Festival.
Welcome to a little bit of a bonus video that we shot during Gatubil Mantorp. Well, me and Blackview Media decided to walk around the Gatubil pits to see how many M104 turbos we could find, talk a little bit about the setup they're running, and also get to know how much power they're running as well. And also, of course, it's really fun to see what kind of chassis they're in, because there's a really big variation of chassis here at Gatubil, and we're really excited to show you. So enough talking, let's get into the video and see how many M104 turbos we could find during Gatubil Summer Festival. So what's up guys, we're here at Gatubil Mantorp Summer Festival. We're here with Jonathan, who's going to talk in Swedish and I will add the subtitles. So how has your weekend been? Ja, den har varit bra tills nu idag med egentligen. Men alltså, körningen har varit bra ändå. Och motor och allting har ändå funkat bra. Så att, ja, gatubil helt enkelt. Ja. Vad kör du för setup i bilen? Det är en M104, 2,8 liten. Så det är originalblock. Och sen så är det Coopering och ARP-bultar. Och sen så är det en Borgwarner S369. Och ja, laddtryck på det. Och du kör du för växellåda? Det är en osattad GS5 från BMW då. Gött. Tråkigt att se vad som har hänt med bilen, men du kommer väl tillbaka hoppas jag. Ja, jag ger inte upp. Det gör jag inte. Det är gött att se. Vi ses på nästa event. Det gör vi. Tack. We're gonna see if we find some more M104. I think I saw a 940 or 740 over here. Så vi står här med Johan. Han kör är det en 940 eller 740? 740. 740 med M104. Så berätta lite vad du kör för någonting. Ja, det är en 3,2 liters. Originalbotten, byta vevlager ska då. Ja. Och sen renoverad topp. Kina snurrar som bottnade vid 1 och 2. Ja. Så det finns inte så mycket mer att hämta, men jag för mig det var 450 på hjulen eller någonting. Ja. Och det räcker ju till en gammal Volvo. Ja. Har det funkat bra i helgen då? Inga ras, ingenting? Nej, det är hög temp. Ja. Det. Annars så har det bara bytt däck och bara kört. Nej, jag sköt en tryckslang gjorde jag, men kul att se. Vi tar några klipp på bilen och så kikar vi vidare. Jajamän. Kul. So we find another car and another one with M104. They don't want to talk. So we'll try to talk. This is a 3.0 liter M104 980 from W124 with a Borgwarner S369 turbo. How much power? 900. Wheel? Good. More than me. It's good. So a nice car. Any problems this weekend? Okay, one control arm and one drive shaft. So nothing bad. Nothing engine related. Good stuff. Let's check out the other one as well. Nu är det här. Så vi står här med Jesper med hans BMW E91 med M104. Vad är det för setup du kör? Det är en Borgwarner 366 och så är det havstakar och Coopering-packning, tar 9 bult i toppen. Annars och det är 3,2? Ja, 3,2. Okej. Hur har helgen funkat? Har det varit något strul eller har det funkat bra? Inget strul alls överhuvudtaget. Lite hög oljetemp kanske, men annars har det funkat. Det hör till på Gatubil. Ja, men jag har ju plågat den ganska duktigt också. Ja, precis. Det går ju hårt ute på banan. Men vad får du ut för effekter den här? 770 på hjulen. Ja, det är gött. Och hur mycket Newton? 900 tror jag. Snyggt. Ja, tack så mycket. Vi ser en bil så ses vi på banan. Ja. Så nu har vi hittat ännu en S14 med M104. Vi står här med Sonny Axerud. Yes. Vad har du för setup i din bil? Jag kör en ganska standard M104, ganska oöppnad. Det är egentligen bara en topppackning, Coopering och det är ARP. Sen kör vi ett extraktorgeneral för tunnelbanditen med en Borgwarner S369. Och hur mycket effekt får du ur den här? Jag får upp 709 på hjulen, 1,9 bar. Ja. Och hur har allt funkat i helgen? Har det varit smidigt eller har det varit strul? Eller? Det har faktiskt funkat riktigt bra. Däremot så finns det mycket grepp på banan. Det är väldigt varmt där. Ja, men så är det. Det är Mantorp är en av de greppigaste på säsongen, så är det ju. Men det har gått faktiskt väldigt bra. Det är lite körtid och det är ju rätt så mycket folk så att säga. Det är gatubil. Ja, men det är jättekul att vara här och kunna köra. Ja, men du är nöjd med setupen? Och... Jättenöjd. Jag skulle inte ändra motor. Nej. Jag är jättenöjd. Det gillar jag med. Nej, men tack så mycket och så ses vi på banan då. Det gör vi. Ha det gott! Ja, det är gött. Där står vi med Robin med sin Mercedes 190. Vad är det för maskin du kör? Det är en helt oöppnad M104, 3,2 liters.
Max ECU och en Borg Warner S366 turbo. Laddar ett bar nu, 480 häst på hjulen. Ja. Gött. Har du haft några bekymmer i helgen? Jag hade lite värmeproblem förut på dagen, hade jag. Det blir varmt. När det har så. ju alla här tror jag. Ja. Men i övrigt så har det funkat? Men i övrigt har det funkat. Ja. Och hur länge har du kört med den här setupen? Sen i onsdags efter videon här. Okej. Ja, så det... Innan körde jag med en likadan fast med limmad originalpackning och 12.9 bult. Då laddade jag 1.5. Ja. Men den började trycka ur sig vatten när vi skulle lasta och åka hit, så då bytte vi motor över natten. Ja, okej. Ja. Gött. Så. Snyggt. Lycka till med resten av helgen. Tack. Så vi står här med Mattias Karlsson i hans Volvo 240 med M104. Vad kör du för setup i den här? Det är en M104 980, så det är ju 3-litersmodellen. Ja. Helsmid, smidda stakar, kolvar, allt, ARP, allting. Originalkompression? Nej, sänkt kompression. Lite sänkt kompression? Ja, okay. Så det är kortare stakar i. Ja. Vad kör du för turbo? Turbo Systems 4068. Ja. Och vad får du ut för effekt? Det är 710 på naven är det. Ja, och hur mycket i Newton? 830 tror jag. Ja. Ungefär. Det här var premiärhelgen för dig om jag förstått det rätt va? Ja, första gången på Mantorp. Ja, okej. Hur känns det? Har det funkat bra? Är det ingen strul? Eller? Ja, det funkar. Lite små detaljer, bara någon slang som har lossnat och lite sådana här grejer. Men annars det funkar perfekt. Lite barnsjukdomar finns alltid med, vet du, så är det. Så jag klarar mig lindrigt för att vara första gången på en stor bana. Och det har varit extremt varmt också. Så det... Mycket grepp. Ja, det går att köra riktigt fort faktiskt. Det är riktigt kul. Ja, men riktigt snyggt bygge. Vi ses på banan. Ja, det gör vi. Tack. Tack. Så vi står här med Robin med hans W203. Det är en liten bonusepisod eftersom det är en diesel. Men jag tänkte du får förklara lite vad du har för maskin. Vi har en OM 648. Det är ju en 3,2 liter diesel. Konkurrenten till M104. Ja, precis. Som vi har smidd inåt i. Allt. Det är ju råder, stämpler, kammer, ventilfjører och griddleplate. Ja. Och på det så har vi ju compound turbo uppsatt. Det är cirka en HX40 och en HX60 som sitter på. Ja. Laddar runt 4-5 bar. Ja. Och de får vi på en runt 3 500 omdreininger. Och hur mycket effekt tror du ungefär att du har? Nej, det är ju samma turbouppsätt som Black Smoke Racing. Ja. Och de bänkar ju 700 hjulhästar och 1200 Newton. Ja. Så vi kan lägga oss lite under det då, så är vi på den säkra sidan. Ja. Hur har det funkat i helgen? Har det gått bra? Det har funkat grejt. Ja. Det har det. Vi hade ju en lite ordentlig krasch med teamet här i stad, men på torsdagen fick vi kört mycket. Ja. Igår så blev det väldigt lite köring. Ja. Och idag så har vi fått kört ut 2 set med däck i alla fall. Ja, det är alltid något. Ja. Men motorn har varit helt skuddsikker. Ja. Och det är ju helt rått då, med så mycket effekt i en diesel och att det är skuddsikkert. Det är Common Rail då? Common Rail, ja. Så är det ju dieselmecken då, som har byggt en stroker-pumpe. Ja, okay. Och lite skickliga injektorer. Så att vi får nog diesel. Ja, det är bra. Ja, men gött. Kul att se. Så ses vi på banan. Det gör vi. Man, that was really cool to see that so many guys are running the M104 Turbo at Gatubil. Really exciting and fun to talk to the guys and see their setups and whatever they're running it in. If you have any questions regarding M104 or anything like that, make sure to leave a comment below and I will try to answer you as well as possible. So meanwhile, have a good one and talk to you next time.